Okej, dags för andra halvan. Och det har nästan blivit ett mönster nu att det är Jamboard första halvan och Emacs andra halvan. Så vi ska väl inte bryta mönstret i onödan. Först lite grann av en påminnelse. På första föreläsningen gick vi igenom homomorfibegreppet. X med exempel, tre stycken predikat som kan användas för att ange om en tvåarguments, enarguments eller nollargumentsoperator är en homomorfi. Och sen att even är en homomorfi från plus till XOR. Vi körde odd. Och sen att det inte existerar någon operator överhuvudtaget som gör att is prime till en homomorfi. Med typen bool till bool till bool då. Och sen lite live-kodning där jag visade dels den här H2-predikatet i lite Haskell-kod för att kunna prata om dess typ. Exempel som vi har sett från till exempel Lab A1 med union och sånt. Och sen en enkel syntaxdatatyp IE för integer expressions med några olika varianter av en fold. Och jag har tagit med den centrala delen av detta över till dagens kod. Så datatypen är alltså ungefär som datatypen för syntaxträd. Vi har syntaxträd för funktioner, vi har add, vi har mull och vi har con. Och jag implementerade en ganska scary looking, alltså en funktion med väldigt högre ordningens typ. Den tar alltså 1, 2, 3, 4 argument och returnerar någonting av typen B. Och de här tre första argumenten, add, mull och con, är precis konstruerade för att ersätta de tre konstruerarna, add, mull och con. Och om ni ser på typerna här så är det överallt där det står IE har det nu blivit B. Men i övrigt där det står integer här uppe så står det fortfarande integer i den här funktionen. IE där har blivit B. Och sen när man har fått de tre argumenten, alltså vad man ska byta ut de tre konstruerarna mot, då tar den ett syntaxträd och gör om det till ett B. Så på något sätt är det här en generell rekursiv funktion för att byta ut alla konstruerare i syntaxträdet mot semantiska motsvarigheter, add, mull och con. Och det kan också vara bra att komma ihåg det här mönstret, att jag kan alltså definiera en funktion. Jag bara ger den ett namn och sen lokalt ger den argument. Och varför är det smidigt? Jo, för att notera att den här funktionen Eva har egentligen fyra argument. Add, mull, con och detta. Men genom att jag lokalt definierar den så har jag add, mull och con in scope, så att det är i räckvidd. Och därmed så kan jag skriva bara anropet Eva på högerledet här och inte Eva 2 add mull con varje gång. Eftersom de argumenten är identiska hela tiden så gör jag det här Eva som en kortform. Jag definierar Eva som bara den sista inre funktionen och det kan vara ganska smidigt. Och då ser man också mönstret tydligt. Add blir add, mull blir mull och con blir con. Allt annat rekursivt översätts. Det finns inte heller något egentligt val kvar för att ja, vi är klart vi skulle kunna anropa Eva X här eller Eva Y eller ett motsatt ordning. Men det finns väldigt lite kvar att göra fel på. Och orsaken att det är con C här är då att notera att det här att C är ett heltal och inte ett syntaxträd. Så vi fortsätter inte rekursivt ner utan vi bara har ett värde som vi vill kunna bädda in i den typen B. Sen varje praktisk användning av Eva 2 så kommer vi ha någon praktisk typ för lilla B. Till exempel bool. Så om vi kan addera, multiplicera och göra om konstanter till bool så kan vi också skriva en Eva 2-anrop av de tre. I det här fallet så var det för att testa om ett tal var jämnt. Och vi kan alltså testa ett syntaxträd för jämnhet genom att rekursivt anropa de här tre funktionerna add,
even add, even mull och even con. Och även om det just det här fallet kanske inte är så jättemycket vits rent programmeringsmässigt, så är det dels en bra illustration och dels kan det i andra fall vara ganska viktigt för att man ska få ett effektivt och program som inte drar onödigt mycket minne. Vi behöver aldrig räkna ut ett helt tal av det här uttrycket om vi bara vill veta om svaret är jämnt eller udda. Det räcker att hela tiden lokalt beräkna i någon mening sista biten. Ja, jag tänkte fortsätta och ja, vad vi har pratat om nu behöver vi inte säga så mycket om, utan ta ett till exempel. Så i det här fallet kallar jag den för EvaNum. Så det är en, vi kan väl säga, en generisk instans. Jag ger plus, gånger och from integer som argument till Eva 2. Då kan man fråga sig, vad har plus för typ? Och då har plusen då typklassen num. För alla typer som är numeriska så är det en funktion från A till A till A. Så den här definitionen, ja, och motsvarande då, om jag vill veta vad gånger eller i det här fallet from integer kanske är mindre känd. Den ser man då, den finns också med i den här klassen num. Så det finns en klass num. Jag kan faktiskt fråga efter klassen num också. Då får jag mer information jag kanske vill ha, men det står att det finns plus, minus, gånger, negate, absolut, signum, from integer och lite annan information. Word, integer, int, float och double är alla instanser av den här klassen. Så av den här en rad, EvaNum, så har jag alltså definierat en allmän evaluator som kan ge, om vi testar den, EvaNum E1. Ja, okej, okay, not in scope. Så mina exempel som jag hade förra gången har jag inte med. Då får jag definiera de här. E1, E2, E3, E4, kolon IE. Låt E1 vara kon 1. E2 vara kon 2. E3 vara E1, nej, add E1, E2. Och E4 vara mull E3, E3 till exempel. Då har vi några värden att arbeta med. Om vi nu anropar EvaNum på E1, E2, E3, E4, så kan man fråga sig, vad var det här för typ? Ja, okej. Okay. Det står att det är en generell typ, men den har valt, evaluatorn har valt att göra det till heltal. För det finns en så kallad default-deklaration. Men jag kan säga att jag vill beräkna EvaNum till en double. Oj, double istället. Och då får jag 9,0. Eller jag kan beräkna det till en, vad var det mer som fanns där? Word. Ja, det kommer inte synas så mycket differens. Men jag kan också, om jag skulle importera rational, skulle jag få ett rationellt tal av det. Så att här har vi då gömt de här tre argumenten. Alltså vi har applicerat dem till E2. Men de finns ju med någonstans. I den här typklassen gömmer de sig. Så att funktionen har ett argument, men å andra sidan så tar den en så kallad typklass som argument också. Okej, okay. Om vi nu vill göra vår egen typklass istället. Så make your own type class. Så det här är då en fortsättning på det introduktionen av typklasser som jag hade förra veckan. Och här gör jag då en typklass som är specifikt ägnad till det här exemplet. Och jag kommer att byta A mot B här så jag får samma mönster som jag hade innan. Så jag kallar en ny typklass intexp för en klass för alla de typer som har ett vettigt sätt att addera, multiplicera och bädda in konstanter. Och då kan jag vänta med den här. Jag kan till att börja med säga att IE själv är ett exempel på en typ som borde få finnas med. För add, mull och con kan enkelt implementeras här. Så om jag nu försöker skriva ett uttryck med hjälp av add, säg add 1, 2, add con 1, con 2, så kommer jag få, ja, nu har den flera instanser. Men om jag vill att det här uttrycket ska ha typen IE,
så får jag syntaxträdet add con 1, con 2. Om jag vill att det ska ha typen integer, ja, då måste det finnas en instansdeklaration och den är den instansdeklarationen som finns här då. Kanske skjuta ner den där så länge. Alltså om jag talar om att heltal är också ett exempel på någonting som man kan göra addition, multiplikation och konstant embedding i. Ja, med hjälp av addition, multiplikation och id. Då har jag de här två varianterna. Så notera att det är samma uttryck här. Jag kanske kan kopiera över det för att om vi hade den första kallade för E1, kallar den här för B1 kanske då. Ja. Det är egentligen inte B1. Om vi ska motsvara där uppe så är det B3. Så det är första frågan här. Vad har det här för typ egentligen? Jag har ju visat att den kan ha typen IE. Den kan ha typen integer. Men vad är den mest generella typen den kan ha? Någon som har ett förslag? Int-exp. Ja, alltså int-exp är väl IE kanske då, men det är ju den kan ha en mer generell typ. Det här är en av de specifika instanserna. Den kan ha den och den kan ha integer. Men den kan ha en så kallad polymorf typ också. Det faktum är att add som vi använder här och con, de finns ju i klassen int-exp. Just det, så att man kan använda int-exp som en begränsning av typerna. Så den här är alltså typen A, eller om vi nu vill säga B som jag skrev upp det. Så int-exp B medför B, så den här typen B för alla typer som ingår i int-exp. Så att ja, det är väl kanske ungefär som Björn skrev då, int-exp, men syntaktiskt sett den här typen B för alla sådana. Så vi kan väl testa och se om det verkar fungera. Okej, typcheckningen fungerar. B3 av typen IE. Så om jag tvingar den av typen IE så blir det ett syntaxträd. Om jag tvingar den av typen integer så får jag ett heltal. Så den är lite flexibel. Om jag bara frågar vad typen på B3 är allmänt sett så är den det här generiska polymorfa typen. Okej, och jag kan förstås ha motsvarande B, ja, jag kan göra så här. B3 och B4 har den typen. Och B4 är då mull B3, B3 till exempel. Så även B4 är ett värde som kan få olika tolkning beroende på vad jag ger det för typ. Så att nu vet vi att mängden av typer som klassen int-exp innehåller då i alla fall IE själv, som jag började från, och typen integer. Men som vi hade pratat om tidigare, den innehåller också bool. För jag kan addera, addera, multiplicera och bädda in konstanter i bool om jag med det menar att jag vill veta om talet är udda eller jämnt. Så när vi testar B3 och så tvingar vi det att bli en bool, så är det värdet false. Så det som händer i praktiken är att det här uttrycket beräknas, men för varje gång det står add så ser den aha, typen är bool. Då betyder det att det är lika med even add. Och con är lika med even con och så vidare. Så B3 false varför? Jo, för det är ett udda tal. Det är inte jämnt, not even. För det var add av con 1, con 2 och även B4 om jag tvingar ut en bool av den. Och som en övning så har jag också lagt in då exemplet med string här. Så om vi nu vill kunna skriva ut int-exp. Jag vill veta, alltså nu skrivs de ju ut på terminalen här. Men det är för att här skulle inte Pythagoras fixa det åt oss. Om vi vill, vi vill göra vår egen instans istället för deriving show. Så skulle man kunna implementera den ifall vi har instansdeklarationen. Så låt oss se vad den här gör. Okej, så den skriver alltså inte con 1 eller add con 1, con 2, utan den skriver bara 1 plus 2.
Och exempel med B4 här så skriver den 1 plus 2 gånger 1 plus 2. Så låt oss se, vad har jag implementerat för att få detta att bli så? Jo, semantiskt sett som vanligt, jag väljer en semantisk domän, i det här fallet string, jag bara skriver str för att få det lite kortare. Funktionerna som ska passa in i klassen måste ha samma mönster på sin typ. Så att B här överallt, om jag ska instansen för string så måste det stå string, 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 string och string. Så det betyder att adds, mulles och conness måste ha de här typerna. Och det jag har gjort här som enklast möjliga sätt att skriva ut den på ett någorlunda syntaktiskt trevligt sätt är att jag bara tar x och y och notera att x och y här är textsträngar. Det här är en homomorfi, den är inte det är inte syntaxträd längre, utan jag har verkligen redan konverterat x till en textsträng. Så jag bara konkatenerar det med ett plustecken och y. Och motsvarande här lägger jag in startparentes x, slutparentes gånger startparentes y och så vidare. Och en bra, och på kon så gör jag show. En bra övning är att implementera en sån här med så få parenteser som möjligt. För nu ser ni, i det här fallet behövdes parenteserna. Men om jag istället skulle skriva add, just det, vi kan skriva så, add con 1 mull con 2 con 3 som en string, så skriver den onödiga parenteser. För att i det här fallet så gör mull alltid en parentes runt sina argument för att vara försäkra sig om att det inte ska bli några konstigheter. Men det behövs ju inte de här parenteserna i det här fallet. För att få den att inte göra det så kan man göra samma teknik som jag hade före paus. Att man gör inte bara en string utan man gör ett par av textsträngar. En textsträng som visar hur den ska skrivas ut vanligen och ett annat som visar hur den ska skrivas ut om man behöver sätta parenteser runt den. Och då kan man i de här fallen ha de där paren i handen. Det finns i kursboken det exemplet. Faktum är att det blev tripplar faktiskt, men det är samma idé. Man behöver ett par olika sätt att hålla reda på det. Och en bra påminnelse här då är ju att vi har... Ja, vi kanske ska ta definitionen först. Vi kan packa ihop alltihop det här i en funktion. Eva 2 som är den generella. Och så ger vi den tre, alltså add, mull och con från typklassen. De här tre. Då får vi typen att för varje instans av typklassen, som vi har kallat B oftast, så kan vi översätta ett syntaxträd till det här B:et. Så eval IE är någonting som tar ett syntaxträd som till exempel E3 eller E4. Och nu beroende på vilken typ vi ger den så får vi olika svar ut även här då. Okej, så vi har steg för steg försökt variera olika sätt att implementera den här. Och ja, de här exemplen har jag redan tagit. Det här är tänkt att illustrera då hur man kan antingen skapa en syntaxträd som längst upp. Jag kan splitta den igen. Eller en typklass. Där. Och att de är, vad kan vi säga, lite grann två sidor av samma mynt. Vi kan implementera en generell fold från det här syntaxträdet. Men å andra sidan, om vi har typklassen så kan vi konstruera ett syntaxträd ifrån den. Och det var de här exemplen som S1, S2, S3. Där vi alltså bygger något som kan bli ett syntaxträd. Add, mull, con 1, con 2. Det blev det nu då. Con 7. Det kan bli en integer men det kan också bli ett syntaxträd. Vi kan alltså gå fram och tillbaka där. Och det smidiga med det är att som jag nämnde i even-fallet,
Vi bygger aldrig ens upp ett syntaxträd om vi inte behöver det. Om vi vet att vi bara vill avgöra om talet är udda eller jämnt, så kan vi direkt beräkna en boolean. Och motsvarande då i det här syntaxexemplet vi hade före paus, om vi vill räkna ut en funktionsderivata, så kan vi beräkna derivatan från scratch, alltså hela vägen upp. Och det tänkte jag vi kunde ta som nästa exempel. Så här har jag då den datatypen som jag pratade om på första halvan. Jag har, eftersom jag har skrivit add och mull här uppe, add och mull, så har jag liksom tagit de konstruerade namnen redan. Så därför, det här är tänkt att vara add, mull, x och con. Jag bara skrev dem lite extra kort, så blir det också lite mindre att skriva. Annars är datatypen f samma. Datatypen s är den tänkta semantiken. Så först som en bra övning kan vi se om vi kan implementera eval. Så är det någon som har ett förslag på vad högerledet av eval i första steget här ska vara? Jag kan säga att jag menar att typen skulle vara f till s faktiskt. Ja, här har vi ett förslag. Lambda x, pil f av x plus g av x. Är det någon som tror att det blir något problem någonstans? Kommentera ut den här så länge. Hur är det med typerna här? Vad har f och g för typ? Under tiden så kan jag kalla den för oadd. Den här. Ja, man kanske skulle vilja att de hade typen real till real. Men f och g här har inte det. För f och g är delar av syntaxträdet. Nu kan jag splitta annorlunda här. Det här syntaxträdet. Så. Så att A tar två syntaxträd som argument. Så F och G är ännu inte någonting. Ja, just det. Där har vi ett förslag. Så att visst, det som står i chatten är typkorrekt. Det är bara att det är lite smidigare kanske att se strukturen om vi ser att det är oadd av eval f och eval g. Så det är precis den här funktionen som då tar två semantiska funktioner och ger en semantisk funktion ut. Men den används på översatta versioner av f. Så f är ett syntaxträd, eval av f. Jag ska skriva det här. F har typen f, eval av f har typen s. Så vi översätter till s från f till s och sen så kan vi använda oadd. Okej, nu vågar vi prova att ladda in den här. Så där ska det vara. Så kolla att oadd. Ja, den har den typ den förväntas och ja, vi kan inte anropa eval än för vi har inget basfall, men den typcheckar i alla fall. Jag sätter, först var långt ner jag gick. Vi sätter den här kommentaren där. Så, är det någon som har ett förslag då på mullfallet? Vad behöver ändras här?
OAD till OMUL, precis så. Det betyder att vi behöver också implementera en OMUL som är väldigt snarlik ett teckens ändring där. Och då provar vi att läsa in den. Ja, det verkar funka. Alltså typmässigt funka. Och så har vi då x som ska vara lika med någonting. Och så har vi konstanten c som ska vara lika med någonting. Vad ska semantiken av x vara? Så det ska vara en funktion från real till real. Så motsvarar det vi menar när vi skriver bara x. Ja, id. Precis så. Identitetsfunktionen. Backslash x, pil x. Och i det här fallet const c. Så i alla de här fallen så har jag direkt definierat högerledet. Men i alla fallen så är högerledets typ s. S i sin tur en funktion. Så att eval egentligen, man kan se det som en argument, en enargumentsfunktion, men det andra resultatet av den är i sin tur en funktion. Så att om vi nu faktiskt försöker beräkna eval av x så är det någonting av typ s, men om vi applicerar det på ett tal så får vi ja, ut samma tal. Och om vi tar mull xx, det nästan ser ut som vad heter det? Romerska siffror här. Så mull xx och vi tar argumentet 3. Så får vi 3 gånger 3 vilket är 9. Och så vidare. Mull kon 2x 3 så får vi 6. Okej, okay. Det var den. Vi hade, då är vi liksom väl utrustade för att kunna också skriva och testa den här derivata funktionen. Så den skulle vara från f till, ja vi kan ju prova det här med par då, som vi skrev, alltså där 2. Alltså vi kan här skriva i praktiken den här typen. Men jag vill hålla reda på den typen lite bättre så jag kommer att kalla den här för bi av f. Bi som jag, binär eller två stycken i alla fall. Bimodal. Så då måste jag definiera vad bi ska vara. Och då om jag splittar den här och söker efter bi så har jag redan definierat en sån liten new type. Så ett bi av a är en konstruerare bi och sen två är ett par av två a. Så att i praktiken är den här isomorf med det jag hade förut. Så att en där två, ja, om vi börjar med det enkla fallet som vi hade. Derivatan här, det ska vara en bi av x och konst 1 och där 2 av en konst c. Det ska vara en bi av en konst c och en konst 0. Bara kolla först att typerna verkar rätta. Ja, den gillar typerna. Och för att vara kompletta jämfört med vad vi skrev före paus så måste vi också ha en multiplikation av f och g. Och vi kallade den för mull där har jag för mig. Mull där 2 kanske borde bättre. Av där 2 f och där 2 g. Här följer jag mönstret att om den är rekursiv så är det bra att synliggöra det och ge en add där 2. Alltså ge två hjälpfunktioner. För då kan vi också hålla reda på tydligare. Ja, de här hör egentligen till eval så de kan jag flytta upp. Så, och så vet jag inte varför det står eval MFG där. Mulder, ja. Agent Mulder, X-Files eller vad det är. Vi har alltså add där och mulder.
Och båda två ska vara på den semantiska sidan. Och nu är den semantiska typen är bi av f här. Så det är bi av f till bi av f till bi av f. Och eftersom det nu bi av f är ett par, eller det är en konstruerare med ett par i, så kan jag mönstermatcha på två stycken bin. Och jag måste också ge tillbaka ett par här. Ett bi så att säga. Och det hade vi ju redan tittat igenom i första halvan av föreläsningen. Så det här derivering är linjärt. Så det här är add fg. Och det här är add f'g'. Ska vi se om det... Ja. Mull där saknas. Mull där har samma argument som add där. Och den måste ha samma struktur på svaret. Någonting, komma någonting. Och har ni något förslag? Vad ska första komponenten i den här produkten vara? MFG, precis. Den ger tillbaka precis den funktion som egentligen kom in från toppnivån någonstans uppe här i där 2. Så man gick från MFG, apropå det M-mull där på de här två. Så den här plockades här och sen sätter ihop samma igen. Och andra argumentet. Det här som så att säga deriveringsregeln för produkt kommer in. Något förslag? Ja, här kommer det någonting. Så en addition av två termer där den, båda två är multiplikationer. Och den första har f'g och den andra har fg'. Ja, och det är det som är den syntaktiska formen av deriveringsregeln. Givet att vi vet f och f derivata, g och g's derivata, så kan vi beräkna summan av de här två variantprodukterna. Så nu har vi någonting som är typkorrekt här och faktiskt hela där 2 verkar vara komplett. Så då borde det gå att beräkna, säg, multiplikation av x och x. Och detta är svaret. Låt oss se om vi kan plocka isär det här svaret och förstå vad det står. Test 1 lika med. Hade jag kvar sådär. Så det är ett par med två komponenter. Den första komponenten är precis det jag skickade in. MXX. Och den andra komponenten är en summa. En summa av två multiplikationer. I ena fallet så har jag deriverat första X:et och fått konstant 1. Andra fallet har jag deriverat andra X:et. Och som ni kan tänka er så skulle man gärna vilja att den här förenklades en aning. Det är en bra övning, kommer inte jag göra här. Men man skulle ju... Om vi nu bara för hand gör lite förenkling, ska vi säga multiplikation av en konstant 1. Det blir bara x. Och multiplikation även här så blir det bara x. Så att add xx kan vi säga. Och ja, om man vill kan man ju tänka sig att man vill förenkla även den. Och säga multiplikation kon 2. X. Men det är ju inte helt självklart kanske i den här jämförelsen vilken som är enklare. Hade vi haft 4-5 stycken X så hade det varit uppenbart att man tjänar på att ha den här varianten. Ska kolla här. Ja.
Okej, så varför har jag envisats med att implementera den här? Jo, jag vill se om jag kan göra motsvarande typklassresa. Så jag vill alltså uppfinna en typklass, fun. Så F är någonting funktionsaktigt. Om jag har ett M, ett A, ett X och ett C. Nu förstår ni kanske att det kanske inte är jättebra att ha så här korta namn på metoderna i en klass. Men om jag har tur så har jag inte använt dem till någonting. Och typen borde i alla fall vara denna. De ska matcha. Vi kan splitta så vi ser datatypsdeklarationen här. Så det ska vara samma typer så att säga. Och då är frågan, vad har vi för möjliga instanser av fun? Så först och främst borde vi kunna göra en instans av f själv. Och då blir det väldigt enkla deklarationer. M är lika med M. A är lika med A. X är lika med X. Och C är lika med C. Faktum är att vi kan bara göra det en one-liner här. Ska vi se om den gillar det. Okej, vi har en typklass och vi har en instans. Det vill säga om jag nu skriver någonting, multiplicera x med x och hävdar att det ska vara av typen f. Ja, då har jag implementerat uppercase-funktioner här. Från mina metoder lilla m, x och x har jag fått konstruera den stora m, stora x och stora x. Kanske inte jättespännande, men jag är förstås på väg någonstans och jag är på väg till att säga att bif är också en instans. Så vad har vi för värden som vi kan fylla i där? Ja, M det är mulder 2. A är adder 2. X är lika med, den kanske jag inte gav ett namn. Ska vi se här. Nej, det kanske kan vara bra. Om vi nu har mulder 2 så borde den här heta X där 2. X där 2 lika med detta. Och så kan vi vara explicita med dess typ också. Det är en bif. Om vi ändå är på gång så kan vi definiera det här som C där 2 av C. C där 2 av C. Oj, C är lika med detta och C där 2 har typen real till bif. Nu har vi verkligen gjort att funktionen ser precis ut som att byta ut en konstruerare mot en funktion i alla de olika fallen. Okej, tillbaka till instansdeklarationen. Det här skulle då vara x där 2 och c skulle vara c där 2. Okej, det betyder att det här uttrycket jag hade nyss, mxx, kan jag också välja att betrakta som ett bif. Och då får jag direkt ut funktionen och dess derivata. Och det här skulle man kunna säga, det är essensen eller det som kallas för automatic differentiation. Som används väldigt mycket i maskininlärning och olika algoritmer när man försöker få anpassa sina neurala nätverk. Att man vill inte bara beräkna en funktion, utan man vill räkna funktionens derivata samtidigt. Ofta är det partiella derivator och det är stora matriser och det är mycket linjär algebra och sådana saker. Men i kärnan i det hela är den här idén med bi av f. Alltså att beräkna inte bara funktionen utan också funktionens derivata samtidigt. För att vara någorlunda kompletta, för jag ser att jag har faktiskt några minuter kvar. Så kan vi också vara rättvisa och göra motsvarigheten till den här EVA-funktionen. Alltså jag vill göra från en variant av det här som inte använder en klass. Nu noterar jag att jag implementerar samma sak på flera sätt. Men mycket av matematiken handlar om det, att se på samma begrepp från flera synvinklar. Så att det är inte slöseri med tid att implementera samma sak på flera sätt, utan det är tänkt att ge en ökad förståelse. Så att om vi nu går tillbaka och kollar på datatypen här
Så strax under den deklarationen hade vi också en definition av eval. Och jag kommer att kopiera ner den. Så jag skulle vilja göra en version av den här som är parametriserad på de här konstruerarna. Jag ska göra en generell fold. Så jag, istället för eval så kommer jag byta namn på den här och kalla den för fold f. Nej, sorry, tvärtom. Vi byter ut eval mot fold f. Okej, sorry. Så fold f ska inte gå hela vägen bara från f till s, utan jag vill gå, ta någon slags generell typ b här. Ja, vi kan ta lilla s som semantik. Så då är det inte specifikt oadd vi vill ha, utan vi vill ha någon slags add. Jag kan bara kalla den för a, precis som jag gjorde i konstrueraren. Och jag kallar den här för x och den här för c blir lite olyckligt för jag har ett c där. Vi kallar den här för r. Så. Då har jag undvikit att krocka med variabelnamnen. Så nu har jag definierat en funktion som använder fyra odefinierade variabler här. Ja, de finns i typklassen, men det var inte min avsikt, utan jag ville ha det som argument i fold. Och det jag kommer att göra då är att jag skriver fold f a m x c är lika med fold. Vi gör så. Och sen fyller vi i en liten where. Och nu får jag då igen döpa om den här fold f till fold. Så notera att fold f tar fyra argument och blir en fold som tar ett femte argument. Så att den här typen är inte längre korrekt. Men typen matchar. Nu höll jag på med override. Det matchar typerna på de här konstruerarna. Så att om jag nu igen låter mig se typdeklarationen data f. Där har vi den. Så den tar s till s till s, vilket är typen på a. Och sen samma sak igen. Och sen typen på x, vilket är bara ett s. Och så typen på c, vilket är real till s. Och då till slut blir det en funktion. Här kan jag kanske lättare att se det om man skriver så. Så givet de här första fyra argumenten a, m, x, c så får vi en fold av den här typen. Och vi har fortfarande 2 minuter så vi hinner se om den typcheckar. Så typcheckar gör den. Och då frågar man sig, kan vi använda den på ett exempel? Ja, vi kan väl säga test 2. Så vill vi anropa fold f med addition. Ja, det vi, om vi återkommer till det vi hade förut så var det o plus o, nej, o add heter den, o mull id och så hade vi konst tror jag. Låt oss testa detta. Vad har vi för typ på test 2? Oj. Not in scope, inte sparat detta. Så, vad har vi för typ på test 2? FTS, okej. Okay. Det betyder att den här är en sån funktion som kan appliceras på till exempel mull xx. Okej, okay. Det är en semantik, ja. 3. Det är alltså, test 2 är egentligen eval på nytt. Så vi har alltså implementerat om eval med hjälp av foldf. Men vi kan också göra en sån här deep copy
Då gör vi fold f med add, mull, x och c. Så har vi då deep copy. Mull xx och så vidare. Och som ni kan förstå så går det också att göra precis på väg att rinna ut i tid här. Men vi kan också anropa den med add där 2, mull där 2, x där 2 och c där 2. Hur blir det om du försöker lägga till en funn instans för BBF? Ja, det hinner vi inte testa nu. Varsågod och prova och återkom per e-mail eller diskussionslistan. Det är ett roligt exempel. Jag ska bara nu innan jag avslutar se till att våran hej är typkorrekt och att hej av våran mxx också beräknar det samma uttryck som vi har sett på flera sätt förut. Det är alltså hej är där 2 på nytt. Okej, det var precis vad vi skulle hinna med idag. Vi återkommer nästa vecka. Tack och hej!